Den hyllade skådespelaren Albert Finney har dött. Han blev 82 år. Dödsorsaken har inte offentliggjorts, men enligt brittiska medier har skådespelaren kämpat mot njurcancer sedan 2011. BBC har publicerat ett uttalande från familjen som säger: Albert Finney, 82, har stilla somnat in efter en kort tids sjukdom omgiven av den närmaste familjen. Albert Finney var känd för en lång rad roller både på teaterscenen och på vita duken i filmer som Tom Jones, som Hercule Poirot i Mordet på Orientexpressen, Skrååga och Bondfilmen Skyfall. Han nominerades för en Oscar 5 gånger, 4 gånger för bästa manliga huvudroll och 1 gång för bästa manliga biroll. Hans senaste nominering var för rollen i Erin Brockovich där han spelade mot Julia Roberts. Till Finneys mer minnesvärda roller hör också rollen som Winston Churchill i The Gott Heringstorm, en roll som gav honom en Golden Globe-statyett. Han spelade också Oliver Daddy Warbucks i Annie från 1982.